historiska flytten av det första kulturhuset från bolagsområdet i Malmberget till Solbacken. Och till Solbacken så är det menat att LKAB ska flytta ungefär 30 kulturhus från bolagsområdet. Alltså egentligen så känns det ju som att det är den första verkligt konkreta dagen som man känner av samhällsomvandlingen. Så att det känns storskaligt. Det känns nu är det igång. Och hela planområdet har ju tagits fram väldigt snabbt. Har ju gjort nära samarbete med kommunen och LKAB. Och detaljplanen var ju klar så sent som i juni. Och ja, nu står vi här i oktober liksom, och det är full aktivitet liksom, med gjutna plattor och en konkret husflytt. Så det har ju gått otroligt fort faktiskt. Vad som är viktigt att lyfta fram kring flytten av kulturhusen, det är ju att man tar vara på kulturen, man tar vara på de här vackra fina husen och flyttar dem. Dessutom så blir det ju också en möjlighet till hus med billigare hyra. Jag började som kommunchef igår precis i min andra dag på jobbet, och det känns ju riktigt kul att få vara. Jag har ju varit med i processen i andra roller tidigare, så att det är kul att se att det börjar hända och flytta saker.